Jens Gustafsson, grattis till den här segern. Tack så mycket. Hur nervös var du i slutminuten där? Ja, det blev lite tryck på oss. Så det är klart att det inte påverkar så mycket då. Vi blev lite tillbaka lutade och tappade lite vårt passningsspel, så att jag fick en tryck. Det är normalt att det händer så, tycker jag. Och du var inne på passningsspelet även som du inte tyckte fungerade i början av matchen. Hur summerar du er insats som helhet? Ja, alltså det behöver bli bättre. Över 90 minuter behöver vi ha bättre passningsspel, bättre rörelse. Nu tycker jag vi gör ett väldigt bra arbete i försvarsspelet, samtliga spelare. Och du är nu på onsdag, väntar en spännande uppgift för er i Champions League-kval mot Rosenborg. Hur går dina tankar inför den matchen? Ja, ska jag summera denna, sen ska jag börja tänka på Rosenborg. Det är klart det är en inspirerande uppgift, så att vi ska återhämta oss nu imorgon och sen ska vi vända blickarna mot Rosenborg. Om man läser på laguppställningen så var det Janne som vann den här matchen. Noterade du det? Det stod nämligen det hans namn. Ja, han är lite överallt, va? Han är det. Grattis, du får segern av mig i alla fall. Ja, tack.